där, Skoffert här. Jag är inne på den nyaste nya världen och tänkte visa runt lite grann. Jag har en överraskning, men först ska jag bara visa. Jag vet inte om jag har visat här, men i alla fall gjort färdigt taget på den där lilla saken. Men här nere har det hänt lite grann mer. Jag har nämligen planterat lite träd som ni kanske såg här. Och jag har flyttat på planteringarna, de ligger där nu, de var ju här förut. Men det är inte den stora grejen, utan den stora grejen är det här. Planterat en liten inhägnad utav träd. Här hade ni planteringarna förut. Så. Men om ni bara tillbaks, eller väntar lite grann så kommer jag tillbaks alldeles strax. Ska ni få se någonting annat. Så där ja. Ser du någon skillnad eller? Bara lite grann va? Det tog en stund att fixa taket här. Så under tiden så har Åsson Corgi och Björn TCG loggat in. Men här har jag spenderat några kvällar om man säger så. Jag har tagit tid här. Jag är inte riktigt klar. Jag har inte bestämt mig nämligen om jag ska... Dels om jag ska ta bort alla de här fläckarna. Men jag tycker det är en liten skärm. Jag har tagit bort alla ores. Det kanske ni ser. Det finns ingen järn eller kol eller någonting sånt. Men sen är det några ställen. Ja, sen var det här med faktorerna. Om jag ska ha dem utplacerade överhuvudtaget. Och i så fall så om jag ska göra det symmetriskt eller inte. Sen är det några ställen som... kom inte in. Där. Det finns lite så här gångar vid sidan av. Som... Ja, de får vara kvar tills vidare. Och där uppe hade vi någonting. Men i alla fall, jag har... som jag inte kunnat spela in så jättemycket så har jag suttit och huggit och haft mig. Här har vi lite lava och så. Ska se om jag kan... Så. Här kan vi se. Ja, det är inte så märkvärdigt, men i alla fall... det är några block som har försvunnit här. Det är ända ner till, inte bedrock, men till lavanivå här nere. Jag har tagit ett lager eller två eller tre taget. Här ska vi se om man kan se där. Av lavan. Där. Så jag vill inte fortsätta längre än så. Visst, jag hade kunnat gjort det, men jag tyckte det räckte. Jag har tagit lite bilder under tiden som jag tänkte att visa upp del efter del. Jag har inte filmat någonting under tiden jag håller på. Jag har tagit lite bilder från olika vinklar och sådär. Så att jag ska försöka hitta någon bra musik. Eller bra och bra. Jag tror att jag tar någonting som jag själv har skrivit eller gjort på i GarageBand till iPaden. Så får ni titta på lite bilder under tiden ni får lyssna på den, helt enkelt. Men först ska jag bara springa runt och visa hur det ser ut runt omkring. Jag har bara liksom fyllt på med lite jord och plattat till och tagit bort lite så här runt omkring. Så att min stora fina trädgård som jag hade planerat, den förstörs just på så sätt då. Men det tyckte jag det var värt. Ska vi se, jag hade inga saplings. För jag hade tänkt att det skulle blums. Sätta igen här också. Jag hade ju min fina gång här förut, men blev det inte kolla. Jag kör. Den där ska, vänta nu. Print screen där. Så där. Och där ser ni datumet också. Hur färskt det här är. Och sen runt. Ja, så är det. Men varsågod och titta lite grann på och lyssna. Så syns vi ett annat avsnitt sen. Så får ni ha det så bra. Hej då!